Den här videon kan innehålla jävligt fult språk. Ska det här bli nyhetsepisoden? Ska vi prata nyheter, Adam? Adam, vad är för nytt idag? Vad är det nytt idag? Röven. Jag gillar att köra in i folk så att de dör. Oj, där är du. Det där var inte så smart, Adam. Jump in. All right. Jump in. All right. Come on, Romeo. Jump in. All right, motherfucking bitch. Adam. Adam. Akta. Jag hoppar. Ah, klarar du dig? Nej. Dålig du är. Nej men, dra inte på mig. Det var ju onödigt, Adam. Adam, det där var ju onödigt. Adam, det där var inte nödvändigt. Det var fan inte nödvändigt! Jävla rövhål. Nu ska jag fan inte köra på mig. Oh my god. Oh my god. Du ska fan inte köra på mig, förstår du det? Du är ett jävla svin, du vet. Förstår du det? Förstår jag nu? Hämnden är för fan i helvete så jävla fitt. Oj, här kommer det någon. Finns. Yes, jag dödar den. Jag är så jävla bra på att möta folk nu. Oj, polisen är här. Okej. Okay. This can't be good, man. What the fuck? De kan ju inte vara ute. Vad fan? De åkte på mig. Ja, oh, du kommer dö så hårt. Jag också. Men jag är inte ens efterlyst. Va? Varför är jag efterlyst då? De sköt mig ändå. What? Varför sköt ni mig, era jävla horor? För det stod i gisslinjen. Ska sno polisbilen av när de sitter i den. Jag testar. Oj, jag kunde dra ut honom. Oh, jag kör. Jag lyckades. Nu kör vi. Åh nej. Öppna dörren. Öppna dörren. Okej, vänta. Jag måste gå ut härifrån och sätta en sticky bomb. Mörda alla. Här står jag framför en dam med ett jävla automatvapen liksom. Och hon bara, hej. Hon tittar mig rakt in i ögonen. Hon tittar mig rakt in i brunögat. Jag undrar vad hon vill. Hon kanske vill ligga. Jag försöker gå på henne nu och se om hon blir sur. Oh. Jump in, man. Adam, det jävla kockblocker. Ja, men hon hade HIV, jag lovar. Men det är ett jävla... Jag räddar dig från könssjukdomar. Du är ett svin, du vet vad. Jag har inte aktiverat den här. Nej, det där är bara jobbigt för dig. Det räcker. Ska aktivera den? Nej, vadå aktivera den? Ja. Om du slänger ut den, menar du? Nej, alltså man kan hålla in avfyrningsknappen, så håller jag i den. Och så sprängs den. Kan du? Ja. Ska jag göra det eller? Nej. Fan, vad förlorar de? Kolla vilka fina lampor på bron. Ja. Nej. Alltså. Ja. Fan. Kakosy. Med ditt jävla svin alltså. Du, vad, det var du som försökte döda mig. Ja, men du tänker spränga bilen för fan. Nej, det var bara lite skoj. Adam, det är krig nu. Ja, men det räcker. Adam, kom nu. Nu är det fred. Och så har jag lagt stickebomb och spelat vägen säkert. Nej, klart inte bara. Adam, varför kör du iväg från? För att den här bilen är så sjukt jävla kvaddad och snuten efter mig. Jag kan inte stanna. Jag kommer losa dem. Jag losar koxen alltså. Kom till mig då. Ska, för fan, tar du lugnt? Du kör ju fel väg. Jag kör rätt väg. Okej då. Här då, kom! Oh shit, jävlar! Jag bara flög. Yes! Strike! Hur fan ska jag komma upp där? Jag är fan ingen Spider-Man ju. Oj, det finns en trappa. Oh, what the fuck hände där? Den var för dig egentligen. Ja, jag visste att det var något jävla shit. Fan vad bra att jag gjorde så här. Jag fick lite ångest, men nu är den helt borta. Gudan, jag efterlyst så. Men vad fan? På tunnan, säger jag. Försöker. Försök hårdare. Försöker ju. Okej, nu ska vi vara vanliga människor, okej? Okay? Ja, det låter ju roligt. Vi ska gå till våra daily jobs. Jobba vissa. Akta! Oh shit! Ja, so much for daily job. Typ jag jagade polisen.
Nej då. Ooh, om man körde på en polis som var flög. Hej mannen. Woho! Oj, så kan jag inte göra. Jävlar vad han flög. Jag går och ger någon tårgas så länge. Nej, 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 vad fan. Du ska inte göra. Du ska skriva vanliga människor. Okej, okej, okej. Vad här, jag går och ger dem tårgas så länge. Lusten var för stor. Och här en helt kvaddad polisbil med en dörr som är öppen. Och de kör den fortfarande. Adam, jag kommer nog göra dig besviken. Vadå då? Vänta på mig, vänta på mig. Gör inga dumma this saker. Låt din psykolog komma dit först. Låt mig prata ur dig. Låt mig försöka. Oj, det är någon här. Förstå din situation, Filip. Och varför du måste bete dig som grej. Var är du någonstans? Kan inte gömma dig när jag ska hjälpa dig? Filip? Varför var det en massa sprängdunsar och så stod det däck Nazi kill? Här är en brinnande bil och massa tårgas. Vad fan håller du på med? Oh shit, vad jag är blodig, Adam. Shit, vad jag är blodig. Jag har aldrig sett någon så här blodig hela GTA för. Möt upp mig så får jag se. Kom, okej. Okay. Vad fan är du då? Där. Vi springer mot varandra. Jag vet inte om det kommer synas för dig. Men... skynda dig emot mig då. Det gör du ju. Ser du mig? Kolla. It's been a ser du att jag är blodig eller? Oh jävlar. Syns det för dig? What the fuck? Du ser ut som en jävla zombie eller någonting. Min tröja är fan förstörd. It's been a long day without you my friend. Okej, vi ska vara vanliga människor, men jag tror jag behöver bada först. Jag också, kolla mig. Jag har en smiley på fram, kolla. Vadå? Ser du, de har skjutit mig mitt i nippelsen. Ja, jag ser. Såhär näsa och mun. Och vilken fet dick jag har. Kolla på den, den sticker ut. Du har fet dick, men kan du sjunga? Fult sjungit. Fan gör du? Om hon käften. Ja, vad fan? Nej, men nu, alltså här, det här är inte vanligt, Adam. Du har rätt. I USA skjuter man folk. Alltså, fuck you. Nu är vi vanliga. Nej, fan, jag efterlyst. Fuck you in the asshole. Oj. Fan, det här för jävla bil? Någon jävla civilpolisbil, den tar jag. Den blinkar. Det här är min bil nu. Okej, men här. Du ska parkera framför mig lite dramatisk musik. Nej! Ah, ja. Nu när jag ändå är död så kan vi hugga lite. Det här är min favoritbil i hela spelet nu. Den är min för alltid. Jag vill döpa den här bilen. Den heter George. Varför George? Åk till Ammunition. Men stäng av den här syrengrejen för fan. Den ser ut som en George. Alltså den här bilen och jag, vi ska gifta oss. Jag älskar den. Fan, i Ammunition då. Kom igen nu George. Då kör vi. Var är jag? Polisen är jag. Haha. Står någon här? Ska vi ta han? Nej, nej, nej. Vi är goda nu. Vi är snälla. Vi är vanliga människor. Fast Adam, den här personen. Fuck! Adam, är du död? Jag dödade honom. Bra. Rädda George. Jag kommer. Håll bara George vid liv. Okej, okay, George ska vi hålla vid liv för alltid. Jag tror jag ser dig, Adam. Okej, okay, det är någon jävel som vill ha George. Alltså... fan är grejen? Jump in. Oh what shit! What the fuck? Kan man ens göra så? Nej, det gick inte. Jag ska gå in i hans bil. Sorry, not sorry. Ja, oh, bra. Ställ en massa bomber framför och spränga för honom. Han hade punkat på George. Jag har bara tårgas. Han gjorde punkat på George. Jävla kille. Hej mannen. Jag bara sitter och gör honom, jag älskar det här. Men du räddar George va? Jag vet inte, men nu kommer den till jävla. Adam, du måste ju rädda George. Ja, jag kommer dö. Nej, George! George sprängdes! George är död. George! I used to think that I could not go on, and life was nothing but an awful song, but now I know the meaning of true love, I'm leaning on the everlasting arms. Can see it, then I can do it.
if I just believe it. There's nothing to it. I believe I can fly.